Det är ett glädje utom från Svenska Byggvaror med saletak som passar in i husets utseende. Vi har en takkupa precis ovanför, så passar det perfekt med saletak. Ja, vi började titta runt lite och se hur mycket det skulle kosta och om det skulle passa vår budget. Och hur lång tid det skulle ta också. Och sen självklart, vi ville inte bygga det själv för vi verkligen har den kunskap eller tid på oss. Vi hade ganska mycket vind här. Det var ganska öppet med fält runt omkring. Så vi ville ha en mer skyddad uteplats som vi kunde välja att ha antingen öppen eller stängd. Där vi kunde förlänga säsongen och ha både på våren och hösten. Men May, ni valde att satsa på ett stort uterum. Varför blev det så stort? Det här är en av de större modellerna. Ja, alltså själva trädäcken var redan här och den var ungefär 60 kvadratmeter. Och eftersom min man är så into symmetri så såg vi att den här större skulle passa. Och sen vänner som vi har pratat med, de faktiskt sa att när ni väl bygger så är det lika bra att bygga den största ni kan. Vad vi ville ha, det är ett rum i trädgården ville vi ha. Så att vi utnyttjar vår trädgård mer än vad vi gjorde tidigare. Och då är det här perfekt. Och vi hade dessutom ett trädäck, befintligt trädäck, som vi tyckte var synd att ta upp. Så vi ville utnyttja liksom det stabila trädäcket vi hade. Ja, vi brukar ha lite middag här på kvällarna om vädret passar. Och sen också har vi vår lilla dotter som är snart 3 år. Hon gillar att leka här ganska mycket också. Så blir det en naturlig tillgång till själva trädgården som hon kan springa runt omkring i. Så när vi har folk här på besök och vädret är bra så kan vi sitta här lite och umgås lite också. Det har blivit precis som vi har velat ha det. Precis som vi hade hoppats på att det skulle bli. Man vet ju aldrig helt säkert om det står på plats. Så att, men det blev bättre än vi hade vågat hoppas på. Det passar perfekt på huset som jag tycker har blivit så bättre ut än vad gjorde innan utrymmet. Ni valde att inte bygga själva. Hur kom det sig? Ja, alltså både min man och jag jobbar heltid och sen har vi 2 småbarn så man har inte jättemycket tid på sig. Ja, eftersom vi själva varken har tid eller kunskap att bygga så behövde vi någon som kunde ta hand om alltihopa. Från mäta ut att det fungerade till bygga det till måla det. Så att vi tog helt enkelt hjälp av en firma som då rekommenderades av Svenska Byggvaror. Det blev jättebra. Vi är jättenöjda med den helt. Själva byggandet tog faktiskt inte alls särskilt lång tid. Vi gick mycket fortare än jag trodde. Det var ju en färdig stomme. Allting är standardmått. Så allting kom färdigt. Färdigkapat och med rätt mått och allting. Så att det tog väl egentligen bara några dagar för dem att sätta upp alltihopa. Det känns som en förlängning av själva huset eftersom vi valde en sån högt sadeltak också för att det skulle passa in med utseende av huset. Det är väldigt skönt. Man kan ha dörrarna öppna in till huset men man får ändå inte in alla flygor och allt utifrån. Och man kan sitta här och äta utan att få 100 björkfrön i maten. Det är väldigt skönt. Jag tror att när man väl har bestämt att skaffa ett uterum så ska man väl ta hit en professionell och se om det verkligen passar i den måtten som är standardmått. Och sen bara gå med den största man kan ha råd med för att man kommer utnyttja det jättemycket i längre fram. Tack så mycket May och tack. Lycka till med uterumslivet! Tack själv!